Etapp 15 mot Sturup. 15 mot Sturup. Kom igen nu gubbe. 11 kilometer. Här är vindskyddet i Häckeberga. Några hundra meter ifrån leden. Ligger väldigt fint här. Öppet och fint. Vägen. En härlig utsikt. Och den börjar fint. Visserligen på ett kalhygg, men här har de gjort rent efter sig. Darrar som ett asplöv, säger man. Darrar som ett asplöv. Ja, det hörs verkligen hur det darrar. Fantastiskt. Där har du skyltarna. Här går till Genarp. Det är transportsträcka till Genarp station. Busstation. Det ska jag inte till. Jag ska till Sturup. 9 kilometer. Åh, vilken härlig träbroa. Oj, oj, oj. Så vackert, så vackert. Med bäcken. Oj, och fåglarna kvittrar. En sörmlag. Till gamlingens ära. Så hon springer fram på Skåneben. Om än i makligt tempo, så ändå framåt. Ja, det är verkligen någon växande tätt där. Nu kommer jag in i ett nytt naturreservat. Välkommen till Risen och strövtåg genom skånsk natur. Dessa fantastiskt vackra tallstammar. Genom al på spån som inte är hal. Dagens dikt. Vilken äng, vilken äng. Man får lite savannkänsla när man kommer ut så här. Ett enstaka träd som står där i det öppna landskapet. Och här, cirka 5 kilometer efter Häckeberga mot Sturup, så finns det ett fint vindskydd. En härlig natur. Skogen. Skånes skog. Nu börjar man närma sig Sturup. Man kan höra en del flygplan ibland. Fyra. Och ek. Björk. Alla det handlar om olika trädslag. Och in i Ånbunksland, så grönt och så grönt. Det är fantastiskt det här, Skåneleden går ända till Sturup flygplats. Du kan flyga var fan ifrån i Sverige, ner på Sturup och börja vandra Skåneleden. Gör det! Bra! Bra är vi ute. Så vackert. Så kuperat. Så fridfull. Och nu här någonstans så ska etappslutet vara här. Sturup. Och där är det. Plötsligt så dyker det upp. Jag tittade på min GPX-fil och sa att jag var precis exakt. Här är vi framme, skuggan och jag. Sturup.